Nu kör vi. Hej, jag heter Sara Bergmark Elvgren. Hej, jag heter Mats Strandberg. Vi har skrivit Ingelsfors-trilogin. Och det tycker jag är jättekul att du har läst våra tidigare böcker, Cirkeln och Eld. Ja. Och kanske berättar sig från Ingelsfors också. Och 15 november kommer sista boken Nyckeln. Så att, välkomna tillbaka till Ingelsfors. Hej då!